Och på grund av förra fredagens fadäs så skulle Göran i bar lära mig allt om hur man förde sig som en sån där genitalman. Ja, som Bettan alltid tjatar om. Jag såg lite fram emot att bli det. Tänk vad man skulle kunna imponera på brudarna. Och så var det ju det där med snacket. Ja, det var till och med svårare sagt än gjort. God afton. Får den äran att bjuda på en drink. Se efter mig. Tjenare, sötnos. Det ser ut att behöva en stänkare. God afton. God afton. Får. Får. Jag. Jag. Den. Den. Äran. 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 Får jag den äran? Får jag den äran? Får jag den äran? Att bjuda dig. På en drink. Vi gör så här istället. God dag, unga dam. Vill ni ha ett glas likör? Vad är det?